ja, man blir trött av det. Så det ger trötthet och man kan ju bli stressad av det också när det blir för mycket. Det är en onödig störning kan man säga. Man blir lätt irriterad om det är mycket buller. Ja, det bullrar väldigt mycket i vårt samhälle idag och det är många som störs av bullret. Vi har träffat Anna Niklasson på Växjö kommun som jobbar speciellt med det här med bullerfrågor. Och just nu jobbar hon med ett dataprogram som gör beräkningar över hur mycket det bullrar. Och med en 55 decibel närmast en husfasad, det vill man helst inte att det ska vara. 55 gäller ju för nybyggnation och det är då man, när man tittar på ny bebyggelse, då gör vi ju beräkningar för att se hur långt det kommer bli i framtiden. Och då kan man ju även lägga in en trafikmängd som är en framtida trafikmängd som man har gjort efter någon prognos då, och se hur det kommer se ut om till exempel 10 år. Och för att kunna minska bullerstörningarna från trafiken så har man tvingats att tänka lite annorlunda vid dagens nyproduktion av bostäder. Vi har portvakten här som är ett ganska nybyggt hus. Vi har gjort beräkningar på det innan det byggdes för att klara bullernivåerna inomhus. De har ju byggt tjocka väggar, isolerande glas, lagt lägenheterna så att man har sovrummen in mot gården för att slippa den här ljudnivån som är här ute. Här på innergården har vi en betydligt bättre ljudnivå. Det är tystare och lugnare. Vi kan se att de har balkongerna här på denna sidan och även sovrummen. Det är lite som man planerar för att få en bra ljudnivå. Att man lägger sovrum på insidan när man har en tyst sida eller en mer ljuddämpad sida.